Hej, jag heter Ulla Cunningham och jag kommer att besvara några av de frågor som har uppstått när jag föreläst om flerspråkiga barns språkutveckling. En avdelning har 19 barn med 14 språk och 3 pedagoger. Hur gör vi för att kunna arbeta med alla barnens språk? Läroplanen för förskolan säger att förskolan ska medverka till främjande av barns tvåspråkig utveckling. Det är inte tänkt att man ska arbeta individuellt med språk som man inte behärskar. Det viktiga är att förmedla en uppskattande och bekräftande attityd till andra språk och till flerspråkighet. Barnens språk kan uppmärksammas och synliggöras av pedagogerna och vara med i miljön utan att man arbetar med språken i någon större utsträckning. Hur mycket ska vi låta barnen använda sitt modersmål eller hemspråk under vardagen på förskolan med kompisarna? Barnen ska fritt få använda vilket eller vilka språk de vill använda i varje situation. De behöver däremot så småningom lära sig att alla kan inte alla språk och att de får anpassa sitt språkande till samtalspartnern om de vill bli förstådda. Efter ett tag brukar barnen inse vilka språkkunskaper pedagogerna och kompisarna har. Svenskan är det gemensamma språket, men ibland kan andra språk användas. Pedagogerna kan uppskattande kommentera bruket av andra språk. Så får även de enspråkiga barnen insikt i att det finns flera olika språk och att en del av barnen och eller pedagogerna kan flera språk. Hur gör vi om 2 barn använder sitt gemensamma modersmål för att exkludera andra barn? Ja, egentligen är det inte språken som är problemet här. Även enspråkiga barn kan ibland exkludera andra barn. Det är beteendet pedagogerna vill arbeta med, till exempel genom att sitta med ett tag. Då får alla som vill vara med och pedagogen kan stötta barnen att använda det gemensamma språket, svenskan, i leken. Om vi lyfter upp olika språk i ett område med 90% som inte har svenska som sitt första språk, när ska barnen då lära sig svenska? Barnen är ofta i förskolan många timmar varje dag. Om pedagogen omtalar eller uppmärksammar barnens övriga språkkunskaper är det oftast på svenska. Då finns möjlighet att tala om likheter och skillnader mellan språken. Det är en liten del av allt pedagogerna talar om med barnen. Hur lyfter vi olika språk om det är bara svensktalande pedagoger som arbetar på förskolan? Språk lär man sig genom att kommunicera på språket. Barnen får använda hela sitt språkliga register i kommunikation. Om det finns barn eller pedagoger som kan samma språk, då kommer de även att kunna använda och utveckla dessa språk i förskolan. Dessutom finns det kanske material på barnets modersmål på förskolan. Annars blir det mest utanför förskolan som barnen får utveckla sitt modersmål. Förskolans roll är att förmedla att det är värdefullt och viktigt att kunna sin familjspråk. Vad är lärmiljöns betydelse för barns språkutveckling? Ja, om andra språk än svenska syns i miljön talar de för barnen men även för deras föräldrar att språken värderas högt av pedagogerna samt att språken är välkomna i förskolan. Barnets namn till exempel kan skrivas både på svenska och även på barnets modersmål om det innebär ett annat skrivsätt. Det kan även finnas andra kulturella artefakter i miljön i form av musik, mönster, bilder. Flerspråkiga pedagoger och barnens familjer kan hjälpa till att välja och utforma det som ska med så att det blir rätt. Det är en fördel om det finns material på barnens modersmål på förskolan. Ett sätt att få till det är att med föräldrarnas eller flerspråkiga pedagogers hjälp spela in uppläsningar eller återberättande av barnböcker som finns på förskolan på olika språk. Dessa kan barnen sedan komma åt med hjälp av till exempel QR-koder som leder till ljudfiler. De kan vara till exempel på soundcloud.com. Och nu kommer vi till en kommentar, inte riktigt en fråga. Familjens modersmål är viktigt. Det är en gåva att ge sitt barn flera språk. Det bygger vidare för annan språkutveckling. Ja, de främsta fördelar för barnen av att kunna sin familjspråk är att de kan använda språket i kommunikation med familjemedlemmar och andra. Senare kan dessa kunskaper vara viktiga
för den unga människans självkänsla. I familjer där det har funnits förutsättningar för flerspråkighet men flerspråkigheten inte blir av, då brukar föräldrar och äldre barn sakna det. Hur utvecklar vi barnens flerspråkighet på ett naturligt och spännande och attraktivt sätt för hela gruppen utan att exkludera? Förskolan ska medverka till främjande av barns tvåspråkig utveckling. Det betyder inte att förskolan måste utveckla barnens flerspråkighet på ett direkt sätt. Genom att uppmuntra barnen och vårdnadshavare samt eventuella pedagoger som delar barnets språk att fritt använda språket i förskolan stöttar pedagogerna familjerna. Dessutom när pedagoger talar om språken som barnen och om det finns flerspråkiga pedagoger kan, hjälper de även enspråkiga svensktalande barn att utveckla ett språkligt medvetande. Vilka strategier finns för stöttning för lärande av språk? En stor fråga. Om detta finns mycket skrivet. Skolverket har en hel del material om språkutvecklande arbetssätt. Även Myndigheten för skolutveckling har en text som heter Flerspråkighet i förskolan, ett referens- och metodmaterial. Andra författare, till exempel Pauline Gibbons, skriver ingående om hur man stöttar lärande i och av andra språk. Allmänna punkter kan vara att ställa genuina frågor. Till exempel inte fråga barnen vad saker heter, om de kan benämna saker. Till exempel är det någon som vet vad det här är om man håller upp någonting. Eller frågor som vet ni vad ösregn betyder när man läser för barnen. Utan istället att utgå från barnens egna erfarenhet och säger till exempel hur tror du det känns när man är med om ösregn? Ni vet när det regnar jättemycket. Poängen är att barnen förstår efteråt hur ordet används. Det spelar ingen roll vem som vet innan. En annan strategi är att utveckla det barnet säger genom att acceptera det och fixa till det utan att säga att barnet har fel. Och sedan bygga vidare på samtalet. Det som på engelska heter recasting. Till exempel om barnet säger jag ger boken till Pernilla kan man svara jaha, och vad sa Pernilla när du gav henne boken? Ja, det var allt för denna gång. Hoppas det här har blivit användbar. Hej så länge!